Det som är kontakt med Ulrika, hon är på ingång. Så okay. Att hon kommer dyka upp här och sen ta vid när jag är klar. Och sen finns vi båda till hands just för att vara med i diskussion. Tack så jättemycket för att ni har bjudit in mig. Det är roligt att få vara med under era dagar här, i alla fall den här första dagen. Och förhoppningsvis inspirera. Vi ska se så här sitter fast. Förhoppningsvis inspirera era diskussioner som ni kommer ha. Just att vi kan ha dem direkt här på förmiddagen, men även fortsättningsvis när ni pratar vidare om er verksamhet och möjliga sätt att arbeta på internationell EU-nivå och svensk nivå. Jag heter som sagt Peter Sörbom, arbetar som policysamordnare på Concord Sverige. Concord Sverige är en plattform, ett nätverk för organisationer som arbetar med EU:s bistånds- och utvecklingspolitik på ett eller annat sätt. SMR är medlemmar och aktiva på flera sätt, men det finns även andra organisationer, vet jag, här närvarande, som är medlemmar, inte bara via SMR utan också som egen organisation. KFUK, KFUM, Kristna Freds, Individuell Människohjälp är några, det kan finnas ytterligare någon. Liv och Fredinstitutet förstås. Och som sagt, det är en utmaning att på relativt kort tid ge en överblick vad gäller tendenser inom det internationella och europeiska bistånds- och utvecklingspolitiken. Och visa på lite vad som sker just nu och var det potentiellt kan finnas möjligheter att engagera sig. Och lite vad det får för konsekvenser, de här förändringarna på EU-nivå och internationell nivå, för civila samhällets verksamhet. Och jag skulle säga att det ser ut att bli ganska omfattande förändringar. Och det tror jag är bra att ta sig an och diskutera. För som ni kommer få höra lite så händer en hel del, skulle jag säga. Och jag återkommer förstås till mer detalj, för jag tror att många av er inte känner till Concord Sverige och Concord Europa och verksamheten. Så jag återkommer lite senare också vad vi gör rent konkret, så att ni får en bättre bild av det. Så att var inte oroliga om ni inte känner till vår organisation så väl, utan det tar jag upp senare. Och vi finns till som sagt för att bevaka, utbilda, informera, öka kunskapen om EU:s bistånds- och utvecklingspolitik. Och vi har sett sedan ett antal år tillbaka att det finns stora kunskapsluckor och kanske inte en insikt i den grad vi önskar vad gäller betydelsen av EU som bistånds- och utvecklingsaktör. EU som union är flesta bekanta med och vilken verksamhet de har, men just bistånds- och utvecklingspolitiken är inte lika känd. Och det är en av anledningarna till att vi finns till, och det är också ett bra tillfälle här idag att få förhoppningsvis öka kunskapen om vad EU spelar för roll. Och det är också viktigt att säga vad gäller bistånds- och utvecklingspolitiken att den nationell biståndspolitik finns förstås fortfarande. Det är en statlig angelägenhet. Sverige bestämmer på många sätt över sin egen bistånds- och utvecklingspolitik. Men i allt högre utsträckning, och särskilt de senaste 10 åren, har man sett att EU i högre utsträckning samordnar medlemsländerna, tar fram policybeslut som länderna sedan rättar sig efter, och att det på så sätt har skett förändringar som får konsekvenser som det är bra att känna till. Och jag återkommer lite till vad det konkret har inneburit. Och som sagt, det är en utmaning att göra det här på ganska begränsad tid. Ni får jättegärna ställa frågor under min dragning och efteråt. Jag har också tagit med mig material och kommer sedan i slutet hänvisa lite till vad det finns för mer information att hämta. Både på vår webb och genom att beställa från oss och kontakta oss. Men till att börja med, bara för att ge en bild av EU som global aktör, så är det i dagsläget så att 60% av det globala biståndet kommer från EUs medlemsländer och EU som egen aktör, det vill säga kommissionens egna bistånd. 60%, det vill säga mer än hälften, kommer från EU-länderna kombinerat som en enad aktör. Och om man uppfyller de löftena som finns, ni känner alla till att det finns ett mål om att ge 0,7% av BNI till bistånd. Det finns ett europeiskt mål. Sverige har redan uppnått 1%. EU-länderna har ett mål på 0,7 fram till 2015. Om de här målen uppfylls så kommer EU-länderna stå för närmare 3/4 av det globala biståndet. Så att det visar just vilken potentiellt viktig aktör
och vilken reellt viktig aktör EU redan är. Just för att man har en så viktig samordningsfunktion. Det är inte bara länderna som bestämmer själva, utan man har en arbetsfördelning som i allt högre utsträckning realiseras. Det vill säga, vilka länder ska vi vara närvarande? Vilka sektorer ska vara närvarande i olika länder? Vilka policybeslut ska ligga till grund? Vilken typ av bistånd ska vi använda oss av? Och jag tänkte inte gå in i detalj på hur det ser ut och vad det finns för olika policybeslut. Men det är bra att känna till att det här är allt mer vägledande för EUs medlemsländer. Vad gäller hur man bedriver och levererar bistånd. En annan mycket viktig sak, och som vi arbetar mycket med, är just att se EU som en global aktör i det avseendet att det är så många av politikområdena, av EUs politik, som påverkar utvecklingsländerna. Det vill säga att handelspolitiken, migrationspolitiken, klimatpolitiken, finanspolitiken, det är områden som får otroliga konsekvenser, positiva eller negativa, och för utvecklingsländerna att ta sig ur fattigdom och utvecklas. Vi brukar använda, och flera av er kanske känner till det, just begreppet samstämmighet. Att politiken ska vara samstämmig med utvecklingsmålen. Och det betyder just att man inte ska undergräva det man gör på biståndsområdet med andra, med en annan politisk aktivitet. Ett känt exempel är just handelspolitiken, där det ges bistånd till flera länder, men samtidigt försvårar man möjligheterna till utveckling just med handelsavtal som inverkar negativt. Det finns andra områden som klimatpolitiken och migrationspolitiken som jag redan nämnt, som också får stora konsekvenser. Vi ser såväl positivt och negativa konsekvenser, och det är därför viktigt att prata om samstämmighetspolitiken. I Sverige har vi en ganska väl utvecklad policy som kanske inte efterlevs i alla lägen. Politik för global utveckling, PGU, jag tror att många av er känner till den. På EU-nivå har man en egen politik för global utveckling som man kallar för Policy Coherence for Development. Koherens, samstämmighet, är samma ord för just det här med att vara samstämmig i sina aktiviteter och inte underminera utvecklingspolitiken med politik på andra områden. Så att det här är både vad gäller biståndet och EUs gemensamma agerande där, och det man gör på andra politikområden. Potentiellt så har det en otrolig kraft att bidra till utveckling och förbättra situationen i länder. Men som jag redan har nämnt och som jag kommer till delvis, så finns det oroande tendenser just hur EU agerar i praktiken i dagsläget. Vilket också föranleder att vi är aktiva på många områden, både i Sverige, i EU och internationellt, för att bevaka, vara en dialogpart och förhoppningsvis kunna stöta på, pusha på medlemsstaterna och EU att bättra sin politik. Och som jag nämnde så kommer jag till lite vad vi gör konkret. Jag tog mig an lite den här utmaningen efter samtal med SMR här, just att ändå på kort tid peka på lite vad som, några viktiga tendenser. Vad är det som händer just nu på internationell och på EU-nivå? Lite som, för att ge er en överblick lite vilken riktning det rör sig, var Sverige befinner sig i den här internationella kontexten, och i förlängningen också hur kan man som civila samhället, som enskilda organisationer, engagera sig för att vara aktiv i de här processerna. Och om jag är för kortfattad så får ni jättegärna ställa frågor, så att det blir klart och tydligt för er. Den första jag tänkte nämna är Lissabonfördraget som nu är sjösatt, som är på plats sedan drygt ett år tillbaka. Ni känner alla till Lissabonfördraget, som syftar till att skapa uppdatera EU så att man blev en mer effektiv aktör, och att man hade en konstitution och en struktur på EU som möjliggjorde att man kunde agera mer kraftfullt på många olika sätt, så vad gäller interna politiken som den externa. Och man tog ett beslut i april 2010 om att som en förlängning av Lissabonfördraget så skulle man skapa en diplomatstruktur, en utrikesförvaltning för EU, vilket är nytt. Den kallas för EU External Action Service. Det är ett utrikesdepartement, en utrikestjänst som EU ska ha till sitt förfogande just för att agera mer enhetligt och
utåt sett vara en, så här, en aktör och prata med en röst. Och det här får ju väldiga konsekvenser för utrikespolitiken, säkerhetspolitiken och då biståndspolitiken. Om man höftar lite så tror jag det rör sig om cirka 7000 diplomater som ska redan nu har blivit anställda och fler ska bli det framöver på just de här delegationerna ute i fält och centralt i Europa. Och det här syftar då till att, som jag nämnde, vara mer samstämmig, koherent, effektiv. Och det finns jättebra skrivningar och väldigt bra innehåll i Lissabonfördraget så att man tydliggör att bistånd är ett eget policyområde i egen kraft. Och man nämner också det här med vikten av att ha en samstämmig politik för utveckling. Så potentiellt så finns det formuleringar och det finns en utgångspunkt som är positiv. Och det här kommer tydliggöras och det här kommer genomföras nu framöver. Det sker en rekrytering och att man bygger upp de här delegationerna ute i fält just nu. Många svenskar kommer säkert bli från officiellt håll bli anställda inom den här utrikestjänsten. Och vad man kan säga kort är det jag tidigare nämnt om att potentiellt så ser man en positiv möjlighet och en bra möjlighet att agera just mer samstämmigt. Till exempel när man är ute i fält att säkerhetspolitiken och biståndspolitiken inte motverkar varandra. Att man har en säkerhetspolitik som är utvecklingsvänlig. Men vad vi har sett hittills, jag återkommer lite till hur vi bevakar de här frågorna, är just att samstämmig politik, absolut, det kommer man uppnå med det här nya utrikesdepartementet och Lissabonfördraget. Men kommer det vara en samstämmig politik för utveckling? Det kan vara just att riskerna är väldigt överhängande för att det blir EUs egna handelsintressen, ekonomiska intressen, vad gäller tillgång till råvaror och så vidare. Det blir en samstämmig politik där biståndet hamnar på undantag och utvecklingsfrågorna hamnar lite på undantag och blir rangordnade under de här andra områdena.